Det var ju Storolen i helgen och i samband med detta så ökar bedrägerierna. Ja, såklart. Framförallt då så du handlade... släpper åt pengarna. Ja, just äldre personer är dessutom som drabbas vid bankomaten. Och vi ska nu få hjälp och tips om hur vi kan skydda oss och uppmärksamma när bedrägerierna slår till. God morgon, säger jag till Jan Olsson som är förundersökningsledare från Nationellt Bedrägericenter. Det var en lång titel, men det är ja, det en viktig det. fråga. Ja, men absolut, och god morgon på er också. Det är en extremt viktig fråga som det ökar så mycket just nu. Och lönehelg, okej, okay. kontot är laddat med mycket pengar, så långt fattar vi. Mm. Hur bär de sig åt då? Ja, de inriktas ju, de här, den här grupperingen då, inriktas ju mot nattsuddare på fredag, lördag, nätter då framförallt. De följer efter det en om... koppling till spriten som vi pratar om i Ja, tis, alltså. det behöver inte vara just den sorten däremot, utan det duger med all alkohol. Ja. De följer efter med McDonalds-kön eller på 7-Eleven. De ser ju då när de slår sin pin-kod, För de döljer ju inte den speciellt väl om man kanske dricker lite också. Och därefter så skäl man plånboken med kortet i eller bara kortet och snabbt sen 17 så går man till en bankomat och så tömmer man kontot. Och då vill man ju att det ska vara fullt och därför är det bra direkt vid lönning. Mm. Jag sa ju att det var mycket äldre boende som, som är drabbade, men då är det framförallt om man är ute och så så man ska vara. Passa ja, sig? Ja, precis. Det finns ett dagskift och ett nattskift. Jag vet inte om nattskiftet har obersättning bland bedragarna men dagskiftet de inriktas ju på äldre vid bankomater. Man angriper ju den svaga länken och då tycker man att den som är onykter det är perfekt offer. Eller den som är äldre, den kan man också lura. Det gör ingenting. Mm. Men, men, ja, det känns ju som att det är den här då. Som, ja. Alltså... Ja, jag är rädd för det, att det är, som... det är absolut bästa sättet såg alla vad du gjorde. Nej, jag tror jag så ut som ringen i något dam tror jag. Nej, alltså det handlar ju om att skydda sin kard helt enkelt. Ja, det, det var väldigt... absolut för har de inte koden kan de inte heller använda kortet. Nu kommer det för sig inte vara någon större fara den här ligan eftersom vi har gripit i princip allihopa. Ja, vi, vi läste i en av stora tidningarna här att ligan är sprängd stod det. Ja, vad det, handlar det om? Ja, det är inget kassakort, skåpred, <coughs> men vad det handlar om det är att Sen i somras har de här agerat i en utländsk liga i Stockholmsområdet. Och vi, vet ju, vi samlar ju bilder på de här från övervakningskameror. Vi vet ju inte vilka de är eftersom de inte är svenska medborgare men vi vet ju hur de ser ut. Och I helgen så samordnar vi en stor operation med flera enheter som åkte ut. Sammanlagt då fredag och lördag så grep vi 10 stycken. Och tidigare har gripit två då helgen innan, så att eh, alla utom någon enstaka sitter ju faktiskt inlåsta och kommer förbi det Okej, tag. Mm. Okay. Säg att vi har eh, blivit av med en del av själva problemet, då, att de stjäl koden. Liksom. Mm. Hur är det med det här som var på tapeten förut, att när man sticker i kortet så stjäl de informationen som finns på magnetremsan eller på chippet? Bankomaterna har utrustats med skyddsutrustning, så man kan generellt säga att där sker ingen skimming som det nu heter, utan den sker istället på bensinstationer och biltvätt, gör självhallar, sådana ställen. Aha. Men det är en annan kategori av de här ligorna som opererar. De är väldigt många totalt sett. Så att, men just korten som de blir av med vid bankomater, de vi har gripit i helgen, det kommer att göra en märkbar skillnad, åtminstone några veckor framöver, kanske till och med månader. Mm. Jag har bara tänkt att det är fullt lika jävligt oavsett hur man byr av med pengarna på kontot. Nej, inte riktigt, men det är en nyansskillnad åtminstone. Mm. Men om vi ska göra någon slags sammanfattning för våra tittare, konsumenter råd helt enkelt när det ja. gäller att skydda sig så är det framförallt att se till att försöka stå... Ensam och skyddad när man ska knappa in sin kod. Ja, du ska skydda när du slår in koden. För annars är det, alltså, utan kod kan, kan ju inte busen använda kortet. Och sen själva kortet naturligtvis. Ska du förvara ganska säkert då. E, gärna innerficka istället för ytterficka. Och ha en dragkedja, dra för den. För de, vet, de är så otroligt skickliga på att stjäla de här korten och plånböckerna. Så att vi märker ingenting ens som vi är nyktra att de här sakerna försvinner. Har du själv varit med om att bli fick någon gång? Nej, det har jag faktiskt inte. Som tur är, men det är mest tur då i alla fall. Mm. Tack för att du kom hit den här månaden och delade med dig av din kunskap.